Passa da prendere un punto, Olina.
tålamod. Ner med den armbågen. För ni upp nu. Pressa ihop oss om man går. Koppla ihop armarna. Måste koppla ihop armarna. Släpp inte båda armarna. Båda armarna måste koppla ihop. Bra. Precis så. En gång till. Ner med den armbågen i marken. Ta det lugnt Johan bara. Ingen fara längre. Ner med den armbågen bara. Bra. In med armarna från sidan. Ta det lugnt Johan. Mycket bra jobbat. Ner med armbågen. Ner med handbollen! Ner med handbollen Johan! Ner med Ja, låt oss se dessa fighters en applåd.